Minuten kvar. Björkegren. Här är Simba Peter. Hajemål! Hajemål! I den sista minuten. Det är sekunder kvar. Laget från havet har fått publiken att gå fullständigt bananas. I 91,5 minut har man jagat ett ledningsmål. Då gör han en soloprestation som är fullständigt sanslös. Han har kraft kvar, han har kylan, han har kompetensen. En Simma Peter skjuter nytt allsvensk kontrakt. En Simma Peter med, kan det vara 35 eller 40 sekunder kvar? Och han gör